Jag heter Thomas och mitt i vardagsstöket har jag fått en idé. Jag ska göra en Ironman och dokumentera min väg dit. Förutom livspusslet som man har vid sidan av, man ska hinna med att tvätta, diska, städa, klippa gräs, vattna blommor och fixa grejer. Sen ska barnen aktiveras samtidigt som man själv också vill hinna med sina egna grejer vid sidan av. Så har jag några utmaningar. Jag kan inte kråla. Jag haltade i mål på Lidingöloppet förra året. Så jag behöver definitivt bättra på min löpning. Har jag tid för träning? Pengar till utrustning? Nej, inte riktigt. Kommer jag verkligen klara det här? En sak är i alla fall säker. Den här utmaningen kommer förändra mig. Nu kör vi. Det här är mitt första riktiga långpass. Jag ska egentligen upp i 18. Men jag tror jag kommer springa 20 för det känns ganska bra. Det känns grymt nu inför Stockholm halvmaraton som jag har signat upp mig för. Och då är det så här lite backstory. Jag gjorde ju Vättern tidigare och då hade jag anmält mig till halvmaran som var på våren. Så jag tränade egentligen bara lite grann för halvmaran och sen lade jag nästan all min tid på cykling för att jag var för skraj för att cyklingen skulle halka efter och att jag inte skulle fixa Vättern. Men då är det så, nu kommer jag inte ihåg exakt, men jag kom tidsmässigt efter min kära fru. Jag tror hon vann över mig med 4-5 minuter, alltså jag kommer inte ihåg. Och det var ju ingen tävling oss emellan, men nu inför den här halvmaran så ska det tilläggas i och för sig att hon springer inte. Men det är ganska skönt, det blir lite mindre press. Men jag måste ju bräcka hennes tid, hennes halvmaretid. Men sen vill jag jättegärna komma upp i bättre tempo, bättre tid, bättre flås och allting. För några veckor efter halvmaran nu så är det dags för Lidingöloppet. Har ut till det sista. Lidingöloppets terräng, armarna upp i luften, så ska det vara när man klarar av en sån prestation. Och det är mitt andra delmål nu i målet mot min Ironman. Och då är det så att min fru har anmält sig. Så hon kommer springa Lidingöloppet också. Och konversationen som går i köket oss emellan är att det handlar om att ta sig runt. Det är ingen tävling. Men om jag känner min fru rätt så finns det en liten low-key tävling där i bakgrunden som försiggår. Hon önskar nog helst innerst inne att hon klår mig. Och ska jag vara helt ärlig så känner jag typ detsamma. Sjukt. Men jag definierar mig själv, eller har definierat mig själv väldigt länge som en icke-tävlingsmänniska. Men jag börjar ju inse att jag har fel. Jag är nog mer tävlingsmänniska än vad jag vill medge. Det är klart jag är tävlingsmänniska. Annars hade jag inte hållit på så här. Oavsett vad, så här brukar typ en träningsvecka se ut för mig. Veckan handlar mycket om att äta mycket, få i sig allt jag behöver och ta ut sig ordentligt under hela veckan. Kan jag så involverar jag gärna hela min familj i löpturer och träningsmoment som vi kan utföra tillsammans. Vi brukar dra ut med barnvagnarna och springa. Om jag får till det så brukar måndag, onsdag och fredagar vara de dagar som jag löper. Och tisdag och torsdagar brukar vara de dagar som jag försöker träna lite styrka på. Om det passar så sticker vi ut i gymmet tillsammans. Och har vi ont om tid så brukar vi träna lite hemma. Med kroppsvikt och några kettlebells och andra lätta vikter som vi har hemma. Löpturerna brukar bestå av 2 lite kortare och en längre. Under de kortare så brukar jag fokusera på intervallträning och backträning och liknande. Och på de längre turerna så ligger jag i ett långsamt tempo och kör zon 2-träning. Lördagar och söndagar brukar vara de dagar som jag försöker vila så mycket som det bara går. Alternativt att vi trycker in någon sorts form av aktivitet där vi behöver göra någon lättare form av rörelse. Typ cykla till badet. Jag har dem också som marginaldagar. Så att om jag behöver skjuta på en träningsdag under vardagarna så kan jag utföra den träningsdagen på helgen istället. Utöver en normal träningsvecka så har jag nu också testat på att köra ett träningspass anpassat mer för triathlon. Jag cyklade till badet, bytte om i lugn och ro. Därefter simmar jag några längder och jag inser verkligen att jag behöver lägga tid på att lära mig crawla.
Ska sanningen fram så lyckades jag crawla genom hela bilden. Därefter såg jag så extremt slut, så jag var tvungen att simma bröstsim resten av tiden. Efter det så bytte jag om återigen i lugn och ro, satte på mig löparkläderna och så drog vi ut och sprang. Och efter att ha sprungit och trampat på en död groda längs vägen, som jag senare fick slå bort från min löparsko, så satte jag mig upp på cykeln och cyklade hem igen. I detta fall så var det lite kortare pass. Jag tänker att jag börjar så för att bygga lite självförtroende. Och sen också för att jag har läst och hört att det kan vara extremt ansträngande för kroppen när blodet tydligen flyttas runt till olika muskelgrupper när man håller på och byter discipliner på det här sättet. Så jag tänker att jag börjar lugnt och försiktigt för att stöta på problemen allt eftersom. Jag glömde min hjärtpulsband. Så det är irriterande. Ju fler grejer man har, desto fler saker kan man glömma. Ja. Och så blir man också typ så här wannabe beroende. Skitsamma. Mina beräkningar så ska de vara här nu. Det tror jag de är. Hej! Jag älskar er! Hej! Är det bra? Ja, det är bra. Vi ses hemma. En annan sak som kanske kan vara av intresse är att jag tycker det är sjukt viktigt att typ ha ett schema. Och som ni ser så allt som jag har markerat i grönt är saker som jag har utfört. Antingen exakt så mycket som det står eller med lite extra marginal. De röda, där har jag inte kunnat genomföra passen. Oftast på grund av sjukdom. Jag har inte tendens att bli smittad av allt som kommer hem från förskola och skola. Så jävla grym förälder som passar på att jogga samtidigt som man är ute med sina barn. Jag sprang 10,5 kilometer och det är första gången som jag liksom reflekterar över att jag typ bryr mig inte. Och det är fett skönt. Det var liksom jobbigare att springa till bussen för 3 år sedan. Typ en kort sträcka än vad det här har varit. Grymt nöjd, vad var det jag ville säga. Oavsett vad, de ofärgade cellerna är de som jag har kvar att göra. Och som ni ser, veckan jag ligger på nu, där jag har gjort en 5,8. Och just nu håller jag på ut för 22,6. Jag måste kolla om David jobbar. Tänk om världens bästa David jobbar. Tjena! Ja, vad sa du? Ja, jag springer. Har det fint David, jättekul att se dig. Nu fick jag 2 minuter med David. Världens bästa David, så det är 2 väl investerade minuter. Det gäller att hitta alla. För att få sig alla små ljusglimtar som man kan längs vägen. Inte bara under löpturen utan under dagen, under vardagen. Just nu är det så här mind over body moment där det är liksom 500 meter hemifrån. Jag sprungit 14,5 kilometer av 21 eller 22, jag kommer inte ihåg. Och jag bara vill hem. Jag var så här stark alldeles nyss. Och nu så bara vill jag hem. Men det går ju säkert över när som helst. Men det är bara segt. Man kommer så hem stunder där man undrar varför jag gör det och vem jag gör det för. Fast man får ju typ påminna sig själv om varför. Helt paj. Jag är helt slut. Mina ben är skittunga. Jag känner inte riktigt igen mig själv nu. Jag gjorde ett nybörjarmisstag. Och det inte började skava på bröstvårtan. Så jag åker på att ta med tröjan. Men jag har inte självförtroende. Eller för mycket jante kanske. För att filma mig själv. Utan tröja. Så från och med nu så blir det bara filma framåt. Det ser jag hemma. Nej, här måste fan gå lite. Shit. Stopp. Sämsta dagsformen på länge. Ja, den vill ha kallt vatten. Okej, det här var mitt första avsnitt. Och har du kommit så här långt in i avsnittet så förväntar jag mig mer eller mindre att du följer mig nu. Tack för att du har kollat på mitt första avsnitt. Och fortsätt jättegärna följa min resa nu mot min Ironman och alla andra delmål.
Men också allt annat som händer runt omkring. För livet är ju inte bara en Ironman, utan allt annat måste ju funka också. Det som jag har framför mig nu är att jag måste klå min frus halvmaratid. Och i nästa avsnitt så får vi veta hur det går. Och därmed så vet vi om jag har tagit den eller inte. Och sen kommer vi också sikta mot att ta mig runt Lidingöloppet springandes den här gången. I slutet av nästa avsnitt är det dags för mig att göra Lidingöloppet. Sen måste jag släppa lite på löpningen och börja träna mer mångsidigt och ha simning och cykling och styrketräning i åtanke om det här ska hålla. Glöm inte att prenumerera och glöm inte att gilla mina avsnitt. Det hjälper mig jättemycket om du gör det. Jag vill jättegärna följa er resa också. Så om du har gjort någonting att dela med dig av, eller om det är någonting som du vill se mer utav, så dela det jättegärna i kommentarerna. Tusen tack för att du följer mig. Jag hoppas att jag har inspirerat dig till någonting. Vi syns i nästa avsnitt.